Hej, välkommen till en ny video. Det är känt att vår jord är många mysterier, men också märkliga varelser som tycks gömma sig i skuggorna. Medan många av dessa så kallade observationer kan avfärdas som en enkla missförstånd eller till och med avskickliga bluffar, finns det andra som förblir insvepta i mysterium. Idag presenterar vi 20 av de läskigaste varelserna som fångats på film. Är du ny på den här kanalen? Se till att du prenumererar med notifikationsklockan på. Innan vi börjar, ge oss en stor tumme upp. Nummer 20. Denna video visar en ung kvinna vid namn Chayla Kelly som går ensam någonstans i ett avlägset område. Hennes resa avbryts dock snabbt när hon inser att hon inte är helt ensam trots allt. När hon fortsätter sin vandring lägger hon märke till märkliga skuggor bakom sig av småvarelser som springer genom gräset på knähöjd. En möjlig förklaring är att det kan vara små ökendjur som gnagare eller reptiler vars skuggor kastas av den långt stående solen. Det som är känt om denna video är att den lades upp på kvinnans Facebook-sida och det är allt som finns tillgängligt. Många kulturer har berättelser om mytiska varelser och andar som bebor hårda landskap. Så det är inte ovanligt att människor rapporterar om observationer eller upplevelser med varelser bortom vår förståelse. Enligt legender kan möten med skuggvarelser var det både överväldigande och skrämmande. Det sägs dyka upp som flyktiga former, ofta liknande djur eller människoliknande gestalter, som kastar hotfulla skuggor över sanddynerna. Vissa historier beskriver dem som busiga skämtare, som lurar ovetande resenärer som tränger in på deras domäner. Vad tror du att denna kvinna lyckades fånga på film? Låt oss veta i kommentarerna. Nummer 19. Året är 2016 och en man är på väg hem efter en utekväll. Han brukar alltid vända hemåt när hans husdjur skäller ivriga att hitta honom. Men just denna kväll var det dödstyst. När han bestämde sig för att kolla säkerhetskameran såg han en bushcrawler. En varelse ofta avbildad som en humanoid figur täckt i tovigt hår eller lövverk. Du ser den inte ofta eftersom den vanligtvis kamouflerar sig i tät vegetation. Det sägs att den bor i skogar och avlägsna områden, lurande i undervegetationen och jaktar ovetande människor. Bushcrawler är också känd för sin smygförmåga och sin förmåga att röra sig tyst, vilket gör den svår att upptäcka. Mannen som stötte på denna varelse såg att den var för mesta del skallig med lysande ögon och kröp mot sidan av hans skjul. Och som en varg i fårakläder verkade den ha smugit sig in för att äta mannens husdjur. Nummer 18. Vi måste alltid vara försiktiga när vi utforskar savanner, djungler, skogar och hav. För i det ögonblicket är vi inte längre det starkaste varelsen i näringskedjan. Detta är någon annans eller något annats territorium. Lägg till den listan en plats där människor rankas betydligt lägre i naturens hierarki. De polska bergen. Denna person filmade och utforskade området när hans kamera plötsligt fångade en läskig varelse. För stor för att vara människa och för monstruös för att vara ett djur. Vissa kommentarerna spekulerade i att det kunde vara Bigfoot som vandrade i området på jakt efter mat. Varelsen rörde sig långsamt uppför berget med ryggen vänd mot mannen som filmade. Det finns en chans att vi ser Pantwadarski, en legendarisk figur ofta förknippad med de polska Tatrabergen. Han avbildas som en trollkarl som gjorde en pakt med djävulen. Enligt legenden lovades Tvadarskis själ till djävulen, men han lyckades överlista honom genom att skicka sin själ till månen. Det sägs att hans ande fortfarande vandrar i bergen idag. Eller så kan det vara en Latavche, en varelse som enligt rapporter bor i de polska bergen. Dessa varelser sägs kunna förvandla sig till djur eller anta mänskliga former. Nummer 17. Vad som började som en vanlig video där de filmade sin son råkade av misstag fånga en varelse som gömde sig bakom ett träd i bakgrunden. När hundarna börjar skälla vet du att något inte står rätt till. Varelsen tittar fram, inser att den har blivit upptäckt och verkar skrämt av de skällande hundarna innan den drar sig tillbaka igen. Kommentatorer spekulerade i att det kunde vara en pombero, en mytisk varelse från Sydamerikas folklor, särskilt framträdande i Paraguay, Argentina och delar av Brasilien. Pombero, även känd som Karai Pihaire eller Kuribi, anses vara ett busigt och ibland ondskefullt väsen. I folktron beskrivs varelsen ofta som en liten tomteliknande varelse med en stadig kropp och hårig gestalt. Den sägs ha ett stort huvud och glödande röda
eller gula ögon. Pombira har också övernaturliga krafter och är förknippad med naturen, särskilt skogar, fält och landsbygdsområden. Det sägs att varelsen spelar spratt på människor, som att gömma föremål, vilseleda människor och orsaka störningar runt hus och gårdar. Det tros att Pombira kan ta sig in i hem obemärkt och till och med kidnappa eller förföra människor, särskilt kvinnor och även barn. Om detta verkligen var en Pombira, kan det ha letat efter offergåvor som folk lämnat, såsom tobak, alkohol eller sötsaker. Nummer 16. En familjs julmiddag i norra Minnesota stördes inte av familjekonflikter utan av en oinbjuden gäst, en påstådd mytisk varelse. Denna familj märkte konstiga rörelser på sin gård och bestämde sig för att undersöka. En av familjemedlemmarna gick ut med familjens hund och bevittnade inget mindre än Sasquatch som vandrade genom träden i fjärran. Du kan omedelbart se på hundens beteende att den känner sig både aggressiv mot denna inkräktare och samtidigt skrämd. Efter några spända minuter i de snötäckta skogarna får vi äntligen en skymt av dess flyende gestalt som stämmer överens med beskrivningen. Sasquatch, även känd som Bigfoot, är en legendarisk varelse som ofta beskrivs som en stor hårig apeliknande varelse som går på två ben. Den är främst förknippad med nordamerikansk folklor. Rapporter om Sasquatch-syner har funnits i decennier med otaliga människor som påstår sig ha mött eller sett varelsen. Nummer 15. En man var ute och fiskade någonstans i Lake Ontario, Kanada, när han stötte på en havsvarelse som påminner honom om Ogopogo. Ogopogo är ett berömt sjömonster som ofta jämförs med Loch Ness och djuret Nessie och är en del av lokala folksägner och legender från de ursprungliga First Nations-folken, särskilt Silix-folket. Tyvärr kunde mannen bara filma varelsen några sekunder innan den snabbt simmade iväg igen. Denna specifika varelse kallades för en Cobby och är en kryptid som tros leva i Lake Ontario, en av de stora sjöarna i Nordamerika. Beskrivningen av varelsen varierar, men den framställs ofta som en stor vattenorm och liknar ett sjömonster. Rapporter om sjöormen i Lake Ontario beskriver observationer av en varelse med en lång ormliknande kropp och ett huvud som påminner om en dinosaurie. I videon dyker den upp bara några sekunder när den yttrar sig ett par gånger och simmar iväg, men de sekunderna är tillräckliga för att indikera dess enorma storlek. Initialt trodde folk att det kunde vara en val, men beskrivningen stämmer inte. Legenden om denna mystiska varelse går tillbaka till 1800-talet och det har förekommit fler observationer av invånare och besökare i området under åren. Nummer 14. Denna youtuber skickade upp sin drönare i luften för att fånga bilder över de snötäckta skogarna i hopp om att filma något häftigt, men det han såg skrämde honom. Han tror att det var The Rake som vandrar inom skogen på jakt efter mat. När drönaren flyger runt och filmar varelsen inträffar något kusligt. Om du inte är bekant med The Rake är det en varelse med en utmärglad kropp och gråaktig hudfärg som ursprungligen kommer från Creepypasta från 2006. Pojkarna som styrde drönaren från bilden går lyckligtvis obemärkt förbi när varelsen kommer närmare. The Rake beskrivs vanligtvis som en humanoid varelse med blek eller gråaktig hud, förlängda lemmar och vassa klor. Kan pojkarna faktiskt ha fångat denna varelse på film i verkligheten? Det skulle vara ganska skrämmande. Eftersom The Rake är en nattaktiv varelse som främst riktar sig mot människor medan de sover eller gömmer sig. Nummer 13. Lagerlokaler är redan konstiga och mörka nog och det är inte en plats man föredrar att vara på natttid. Men det verkar som ett varelse som bara borde existera på natten och i myter dras till stora utrymmen. Lyckligtvis ägs lagerlokaler vanligtvis av stora företag, vilket innebär att varje hörn övervakas av säkerhetskameror. I denna video ser vi en utomjordisk varelse smyga fram bakom en av lagerhyllorna. Vissa tror att denna varelse ser så ovanlig ut att den faktiskt kan vara ett spöke, kanske en tidigare anställd som var fångad i lagerlokalen. Men hur kusligt ser inte figuren ut med sitt ansiktslösa utseende som kikar från bakom hyllan, ser sig omkring innan den till slut gömmer sig igen? Var kom den ifrån? Hörde den någon och därför drog den sig tillbaka? Eller vad gjorde den i lagerlokalen från första början? Vad tror du? Låt mig veta i kommentarerna. Nummer 12. Den sista gången någon bodde i det här huset var på 1950-talet.
Sedan dess berättar den lokala folktron om märkliga händelser som omger den övergivna stugan. Två tonåringar var ute och körde terrängfordon när de bestämde sig för att utforska detta mystiska hus. De plockade upp en vän som en förstärkning och några minuter senare, efter att ha sett tecken på att någon eller någon fanns i huset, beslutade att utforska det. Det de mötte var ganska skrämmande. Efter att ha undersökt huset och inte hittat något bestämde de sig för att gå tillbaka ut. Men det var då de stötte på Wendigo-varelsen vid dörrens ingång. Om du inte visste det är en Wendigo en varelse från folkloren och mytologin hos vissa nordamerikanska stammar, särskilt det algonkinspråkiga samhällena i norra USA och Kanada. Varelsen skildras ofta som en manlig kannibalistisk varelse med övernaturliga krafter. Legenderna tror att en Wendigo är en förvandlad människa eller ande förknippad med girighet, svält och människoköttets konsumtion. Den beskrivs ofta som en utmärglad, skelettliknande figur med glödande ögon och långa vassa klor, mycket likt varelsen i videon. Enligt folktron kan en person förvandlas till en Wendigo under olika omständigheter, såsom extrem hunger som leder till kannibalism, eller genom en förbannelse eller besatthet. När den väl har förvandlats utvecklar den en omättlig aptit på människokött och blir en obeveklig jägare av människor. Varelsen i videon verkar vara en korsning mellan en Wendigo och den ökända Slenderman. Låt oss hoppas att pojkarna kom undan oskadda. Nummer 11. Har du någonsin funderat på vad du skulle göra om du faktiskt stötte på The Rake? Det bästa är såklart att springa iväg, men dessa YouTubers bestämde sig för att skicka en drönare till ett skjul i en okänd skog där en varelse rapporterats gömma sig. De trodde först inte på historien, men när de faktiskt såg varelsen blev de chockade. Du vet hur precis Rake lyder. De har en blek hy, ser utmärklad ut och är nästan svultna. När dörren närmar sig och svävar över skjuldörren reagerar varelsen dåligt på att bli filmad. Du kan se dess humor skifta och dess ilska växa tills den slutligen försöker slå till mot drönaren och jaga den. Hur skrämmande skulle det inte vara om YouTubers flög sin drönare tillbaka till bilen och The Rake var tät i hälarna. Nummer 10. I den här videon filmar en kameraman prasslandet i gräset eftersom han hörde konstiga ljud från området nära sitt hus. Men det han fångade på film skrämde honom. Plötsligt reser sig en varelse upp och du kommer att önska att den inte hade gjort det eftersom denna gigantiska varelse har ett skräckinjagande utseende. Normalt sett är detta något du bara skulle stöta på i skräckfilmer, men nej. Denna specifika varelse har ett märkligt format ansikte. Smutsigt fett mörkt hår faller ovårdat över dess bleka ansikte. Det är dock för mörkt för att urskilja formen på dess kropp. Vad kan detta vara? Och vad gjorde det? Vi kan inte föreställa oss att vara i kameramannens skor när något direkt ur en mytisk berättelse dyker upp ur skuggorna. Nummer 9. Tack och lov för zoomfunktionen på kameror. Kan du föreställa dig att vara nära denna oidentifierade och samtidigt skrämmande varelse? Mannen i videon är också helt ensam någonstans i bergen på en okänd plats. Om du tittar noga kan du se den djurliknande varelsen smyka bakom några stenar innan den skickligt klättrar upp för berget. Om du någonsin sätter på något liknande är det bäst att tyst springa åt andra hållet så fort du kan. Människor i kommentarerna tror att varelsen i videon är en skinwalker. Skinwalkers är väsen som förekommer i folktron hos vissa nordamerikanska stammar, särskilt i Navajo-kulturen. Det tros att det är individer som besitter en övernaturlig förmåga att förvandla sig till djur. Termen skinwalker kommer från idén att dessa individer kan gå eller anta utseendet av ett djur. Så frågan är, ser vi en skinwalker i den här videon och besitter den faktiskt övernaturliga krafter att anta andra former? Enligt Navajo-tron anses skinwalkers vara utövare av en mörk form av trolldom eller magi. Man tror att de får sina krafter genom en kombination av ritualer, ceremonier och ibland användning av förbjudna föremål eller substanser. Det sägs att skinwalkers har förmågan att förvandla sig till väldigt olika djur, som till exempel prärivargar, vargar, ugglor eller kråkor. Nummer 8. I Nicaragua sågs en flygande gargoyle, men vad som är ännu märkligare är att detta fångades på kamera mitt på ljusa dagen. Detta är något som man vanligtvis bara ser i mystiska berättelser, inte i verkligheten.
Men denna flygande varelse ser så verklig ut, precis som en vanlig fågel som sitter på ett trafikljus, innan den plötsligt flyger iväg igen. Gargoyles är arkitektoniska inslag som ofta finns på byggnader, särskilt gotiska kyrkor och katedraler. I mytologi och folktro skildras gargoyles ofta som monstruösa varelser med en kombination av mänskliga, djuriska och fantastiska drag. I europeisk mytologi trodde man att gargoyles tjänade ett dubbelt syfte. Å ena sidan trodde man att det skyddade byggnaden och dess invånare från onda andar och illvilliga krafter. Vad tror du att denna gargoyle gjorde, och tror du att dessa varelser existerar i verkligheten? Vad är dina tankar här? Låt mig veta det i kommentarerna. Nummer 7. Bland alla varelser som fångats i det vilda har vi glömt att det kanske finns varelser som inte bara faller utanför vår verklighet, utan utanför vår planet. Denna nästa video påstås vara en observation av en utomjordisk varelse av en slump upptäckt mitt på ljusa dagen. Vissa spekulerar i att det kan vara en mytisk varelse eller en genuin utomjordisk varelse från rymden, men det är inte den typen med avancerad teknologi som vi förväntar oss ska komma och erövra världen. I denna film som fångades 2015 ser vi en lång humanoid med intelligenta ögon, hukandes över ett tak innan den flyr. Var den dragen till den tomma poolen? Eller var detta ett fall där utomjordingen faktiskt försökte göra inbrott? Nummer 6. Bigfoot är en legendarisk varelse som ofta beskrivs som en stor hårig apa, som sägs bo i vildmarksområden, främst i Nordamerika. Denna specifika varelse som fångats med en viltkamera någonstans i en avlägsen skog i Washington har fått smeknamnet Birch Bay Bigfoot. Medan viltkameror är avsedda att observera djur och fungera som rörelsensensorer för säkerhetsändamål, triggas det ibland av de märkligaste sakerna. För ett kort ögonblick i augusti 2021 aktiverades den viltkamera när den kände av den närmande rörelsen av en mycket stor, mycket hårig och möjligen mycket farlig djur. Det är nästan kolsvart, men Bigfoot har inga problem att navigera genom den förrädiska skogen. Den ser exakt ut som människor har beskrivit den, går omkring på en avlägsen plats, apliknande och över 2 meter lång. Nummer 5. En drakliknande varelse såg simma i en bäck, och många människor tror att detta är en av de bästa observationerna av en riktig drake. Det är mycket fascinerande att denna drake sågs just i Japan. Denna lilla drake ser blek och gulaktig ut med fjäll, och den glider genom vattnet som en orm. Enligt videon härstammar klippet från Nihon, Japan, där drakar har stor kulturell och symbolisk betydelse i japansk folktro. Rujin, även känd som drakguden, är en mäktig gud som förknippas med havet och vattnet. Enligt mytologin bor Rujin i Rujujo, ett undervattenspalats. Han avbildas ofta som en drake med förmågan att skifta skepnad till en mänsklig form. Överlag betraktas drakar som mäktiga och majestätiska varelser i japansk kultur. Det förknippas med styrka, vitalitet och beskydd. Drakar tros ha kontroll över naturens element såsom vatten, regn och stormar, vilket gör dem både fruktade och respekterade. Det ses ofta som vattengudar och förknippas med floder, sjöar och havet. Så, kan detta betyda att denna lilla drake faktiskt är verklig? Och, vem vet, kanske växer denna drake upp till en kolossal drake i framtiden. Nummer 3. Nej, ingen av dessa kaniner är varelsen vi ska prata om i denna nästa video. Det är snarare med kameramannen ser när han hör prassel i trädgården och bestämmer sig för att ta en titt. Mannen tänder ljuset och tror att det kan vara en katt eller en räv som kommer att bli skrämd, bara för att själv bli skrämd av vad som han just bevittnat. Enligt honom var det en flygande varelse som gick genom hans trädgård. Med dessa enda urskiljbara drag var dess lysande ögon. Sedan försvann den över staketet så snabbt och utan att lämna ett spår, att den lika gärna kunde ha flygit iväg. Mannen tror att han fångade en observation av Mothman i sin egen trädgård på film. Mothman är en legendarisk varelse som är förknippad med staden Point Pleasant, West Virginia i USA. Den beskrivs som en lång, humanoid figur med stora vingar som liknar en mall eller fladdermus. Mothman förknippas med förestående katastrofer, och vissa tror att den är en olycksbådare. Den mest kända händelsen förknippad med Mothman är kollapsen av Silver Bridge 1967, vilket resulterade i 46 människors död. Vissa påstod sig
ha sett Mothman i området innan tragedin, vilket eldade på folktron. Frågan om mannen verkligen såg Mothman i sin trädgård, eller om det var en annan typ av varelse. Vad tror du? Nummer 2. Denna observation av Siren Head påminner om en orolig hund, särskilt på grund av hur den rör sig. Om du inte är bekant med denna varelse har Siren Head blivit populär genom online-plattformar. Den skildras som en onaturligt lång och utmärglad varelse med ett skelettliknande ramverk. Siren Head har sirener eller högtalare som huvud som sänder ut olika störande ljud och röster. Varelsen förknippas med ödsliga områden och är känd för sin förmåga att lura intet ontanande individer. Det sägs dock att den vanligtvis lurar i avlägsna områden på grund av dess enorma storlek. Det finns något kusligt med att se denna gigantiska, utdragna varelse springa runt, och frågan är om den gör detta för skojs skull eller om den jagas. Nummer 1. Klockan hade slagit 3 på morgonen när husets invånare blev skrämda av en märklig varelse utanför deras hem. De går sakta till fönstret, släcker ljuset och bevittnar denna krypande varelse i sin trädgård. Det finns knappt någon varning innan varelsen till slut dyker upp från buskarna. Den rör sig med en oroande hastighet som omedelbart får kvinnan som håller kameran att dra sig tillbaka i skräck. Den skalliga, humanoida varelsen kryper på alla 4 likt ett djur. Dess huvud och kroppsform är så kusligt människolik att man inte kan låta bli att undra om detta är en slags hybridvarelse skapad i ett laboratorium eller om det är en mytisk varelse. Har du någonsin sett en skrämmande varelse i verkligheten? Låt oss veta i kommentarerna. Om du gillade videon, ge den en tumme upp. Om du vill se fler videor som vi har gjort kan du klicka på en på skärmen eller ta en titt på kanalen. Tack för att du tittade och vi ses nästa gång.